Hej, Micke Linje här för FM Sverige med ännu ett avsnitt i Göteborgs-saven. Men innan jag startar så tänkte jag säga ett par grejer. För det första är jag så himla glad över att det är så många som kollar och så många som kommenterar och så många som verkar gilla det här. Jag har superkul även om vi bara är i säsong 1. Jag tänker att det här ska bli en långsiktig save. Vi ska ju trots allt ta Göteborg ut i Europa och jag tror inte att det kommer gå på bara ett par säsonger. Sen så vill jag också säga att jag kommer skruva lite grann på det här nu, ändra lite. Är det någonting ni gillar? Är det någonting ni inte gillar? Skriv i kommentarsfältet. Vi lägger till ett nytt moment nu som vi kallar i fokus som kommer mitt i dagens avsnitt. Och vi kommer köra två matcher. En i Europa och en i Allsvenskan. För så här är det. Nu kämpar vi på två fronter. Klarar truppen där? Men vi får väl se. Klarar mitt hjärta det här? Tveksamt. I förra avsnittet så lyckades ju vi ta oss genom kvalspelet till Europa Conference League och vi har blivit belönade med 30 miljoner friska kronor rätt in på kontot. Så det innebär att vi nu har 38 miljoner kronor på kontot och det känns som att det är läge att fråga om mer pengar. Vi har för nyligen frågat om transferbudget så vi frågar om lönebudget, men vi frågar också om transferbudget nästa år. Okej att styrelsen vill att vi ska jobba med våra egna ungdomsspelare, men om de är för dåliga, då måste vi värva. Och vad säger de då? Ja, såklart säger de nej till lönebudgeten, men accepterar en högre övergångsbudget nästa år. 7 miljoner, inte fantastiskt. Dags för lottningen. Dags att veta vilken grupp vi hamnar i. Grupp A känns ju jäkligt smaskig. Lokomotiv Moskva, Linz och Dudelange. De andra grupperna känns ju mer eller mindre tuffa. Grupp G känns väl okej också. Nu ska vi se var vi hamnar. Yes, vi fick grupp A. Tackar, tackar, tackar. Oh, jag tror fan nästan att vi kan gå vidare från den gruppen. Linz, Dudelange, Lokomotiv Moskva och IFK Göteborg. Jo, jag tackar ja. Nu jäklar. Sen vi såg sist har det gått mest bra, lite dåligt. Precis som jag trodde så blev Boden en munsbit i kuppen. 4-0 hemma, vi spelade ett helt roterat lag. Oskar Williamson var utropstecknet. Två kassar för vår 17-åriga forward. Sen hade vi förtvivlat svårt mot Varberg. Vi träffade ribban och de rensade på mållinjer. Och till slut fick vi in bollen. Simon Tern i 82 minuten. Och jag tänkte, yes, nu är den här segern klar. Inte riktigt. På sitt andra skott under hela matchen så lyckas Varberg sätta 1-1 och så slutar matchen. Trist och onödigt. Men vi lät Sirius smaka. Valgeir Valgeirsson och Kolbein Sigthorsson. Vad kan de ha gemensamt? Jo, de har jättelånga efternamn och de är islänningar bara två. Och målskyttar i bortamatchen mot Sirius. Men nu är det dags att fokusera på Dudelange från Luxemburg. Hur har de spelat på vägen hit då? Ja, de var på väg in i Europa League. Nej, okej. De var på vägen i Champions League. Men fick dyngstryk av Astana. 0-6 totalt. Sen var de på väg in i Europa League och lyckades slå Alashkert ifrån något land. Ingen aning. Och sen fick de stryk av Karabakh i playoff match 1. Så att de har... Har man vunnit en omgång och tagit sig till Europa Conference League, vi borde ta med tusan vara bättre än de här, eller hur? Vi har dock ett jätteproblem som ni ser. Och det är här. Titta, det är tomt. Vad beror det på då? Jo, det beror på att Söderberg är skadad mellan 5 dagar och 2 veckor. Och Amnestis är skadad mellan 6 dagar och 2 veckor. Därför blir det unga Adam Inge Benediktsson som kliver in. 18 år, ser inte riktigt ut som en komplett målvakt, har i och för sig gjort det okej i de två matcherna han har spelat. Stor som 17, 196 cm. Vi verkar ha en fabless för islänningar också. I övrigt inte så stora skillnader. Wendt Erlingmark, Johansson, Jallow. På mittfältet Hamsik, Johansson, Wernbloom, Aiesh. Och längst fram Berg. Och vi ger Wilhelmsson chansen. Kollar man på pappret så är han sämre på egentligen allting än vad Sigthorsson är. Förutom att han är snabbare. Men han har varit så himla bra. Jag vill premiera honom. Jag vill belöna honom för hans fina form. Och jag kan inte göra på något annat sätt än att ge honom chansen i såna här matcher. Och jag hoppas han utvecklas av det här också. Och funkar det inte, är det inte värre än att vi byter.
Nu ska vi se då. Första målchansen, kan den bli våran? Vi spelar borta, men vi har bollen. Vi spelar i våra helblåa ställ. Värnblom. Bak till Johansson. Lite dålig rörelse, men Yellow och Johansson håller i alla fall i bollen. Berg. Värnblom. Snyggt. Nu då. Hitta in i boxen. 1, 2, 3, 4, 5 spelare där inne. Oh, Hamsik är där. Fjärde minuten. 1-0. Antingen har vi börjat bra eller så är de här verkligen pissdåliga. Jag har ju som sagt ingen aning. Känns ju som att vi borde kunna slå dem. Jallo. Precis inlägg. Och där dyker Hamsik upp. Vilken volley. 1-0. Okej, så även om det inte har blivit några fler highlights så har det varit betydligt bättre. Jag har svårt att se varför det inte har blivit några highlights när vi har haft 17 skott varav 11 har gått på mål. XG 1,83. Vi formligen slaktar dem i alla aspekter utom i målprotokollet. Så förhoppningsvis kan vi steppa upp till andra halvlek och göra det lite bättre. Har unga Oscar inte visat någonting efter 60 minuter, då kommer kolbenet in. Andra halvlek är igång. Kanske chans för oss. Det är svårt att se att det ska bli deras chans med tanke på hur uddlösa de har varit i första halvlek. Ja, nu vinner vi den. Erlingmark till Hamsik. Driver fram. Kan han skoja lite? Ja, väl event. Där får vi in den. Och Värnblom är där. Och det är 2-0. De här är verkligen pistoliga. Skönt. Jag tror att vi kan börja plocka av viktiga spelare. Hamsik. Ut. Vänt. Till Johansson som skickar in snyggt. Två fina inlägg, två mål. Gjorde tre byten i 60:e minuten. Vi vilar Wendt, Berg och Hamsik. För jag tror att den här matchen är klar. Bara för att jag säger det så höll det på att bli chans för dem. Men här kommer vi i alla fall i 3-3 läge. Johansson, vem kan han hitta? Söder som har kommit in på högerkanten. Se hur det funkar. Ramlar. Det hänger nog inte på position däremot, utan det är nog snarare hans balans som kanske spökar lite. Han börjar bli lite till åren. Och ihåligt. Oh, Benediktsson räddar eller så tar han i stolpen. Ingen riktig klang och jubelföreställning, men det blir åtminstone en 2-0-seger. 25 skott, 14 på mål mot deras 3 skott, 3 på mål. Hamsik, matchens bästa spelare igen. Oh, jag börjar redan bli orolig för när vi ska tappa honom. Stabil insats rakt över trots ett rätt skralt motstånd. Det ger oss en delad första plats i gruppen efter en omgång. Göteborg och Lokomotiv Moskva lyckades vinna. Dudelange och Linz torskade. Jag tror faktiskt att vi har en chans att gå vidare från den här gruppen. Det kanske låter lite tufft, men med tanke på motståndet, jag tror inte att det är omöjligt. Nu däremot är det dags att blicka vidare och det är dags att kolla på ett helt nytt segment som jag kallar I fokus. Och vad är det som är i fokus den här gången då? Jo, det är våran högerbacksposition. Vi har Alexander Yellow och Oscar Wendt som är de enda bra spelarna som kan spela ute till höger. Och Oscar Wendt är dessutom vänsterfotad. Så vi har bara en spelare och det är Yellow. Vi kan inte hålla på att belasta honom så här. Jag har varit ute och kollat. Jag har kollat igenom Allsvenskan, jag har kollat igenom Superettan, Division 1, Division 2, kollat utomlands. Och det är antingen svårt att hitta någon bra eller jäkligt dyrt. Men då helt plötsligt dök lösningen upp framför mina ögon. Och lösningen heter ju såklart Valgeir Valgeirsson. Våra nya isländska värvning som jag värvade som högerytter. Men kolla lite grann på hans attribut. Vad vill vi att en högerback gör? Jo, vi vill att en högerback är snabb. Check, acceleration 13, fart 15. Vi vill att han ska vara uthållig. 10, det där kan vi jobba på. Sen vill vi att han ska kunna tacklas. 10, markera. 8. Positionsspel 9. Ja, om vi täcker defensiven. Det är inte magiskt defensivt, men det här håller. Och så framåt då. Speluppfattning 11. Dribblingar 13. Inlägg 11. Det här börjar lukta högerback, eller hur? Därför kommer vi nu att börja träna honom som försvarare höger, komplett offensiv ytterback, anfall. Och ser vi här då så kommer vi jobba på de saker där vi tycker att han brister lite. Passningar, tacklingar, teknik är det som behöver jobbas med när det gäller det tekniska. Och balans och uthållighet när det gäller det fysiska. Och sen har han en hel del psykiska attribut han måste jobba med. Men så är det oftast med unga spelare.
Vi kommer dock att lägga till defensivt positionsspel som ytterligare fokus och vi jobbar med markering, beslut och positionsspel. Känns riktigt viktigt för den här typen av spelare. Så det här var första gången vi hade segmentet i fokus. Vi kommer tillbaka varje avsnitt och vi kommer titta på olika saker varje gång. Idag var det högerbacksplatsen som nu kommer att täckas av Valgeir Valgeirsson. Vi blickar vidare nu då. Nu är det fyra stycken jätteviktiga allsvenska matcher innan det är dags för Europa Conference League igen. Och härnäst är det Elfsborg som ligger trea i tabellen. Tabellen ser ut så här. Djurgården etta, Häcken tvåa, Elfsborg trea och vi är fyra. Men vi har bara spelat 21 matcher. Så en seger mot Elfsborg skulle innebära att vi klättrade upp på en andra plats. Djurgården verkar inte gå att göra någonting överhuvudtaget. De ångar på som världens värsta ånglok. Men nog ska vi göra allt vi kan för att hamna på en Europaplats så att vi får spela i Europa nästa år igen. För det är där pengarna finns, det är där äran finns och det är där vi också kan förbättra våra rykte. Elfsborg, hur har de sett ut på slutet? Vann mot Östersund senast och kryssade där för innan mot Kalmar och Halmstad. Så det är ingen superform de kommer med, men de har ju ett starkt lag. Johan Larsson ute till höger är ju viktig för dem. Holmén och Olsson centralt på mittfältet viktiga. Ondrejka ute till vänster. Och det här då? Arnaud Galimundo som är på lån från PSG. Wow! Honom får vi se upp med. Avslut 13, dribblingar 13. Huvudspel 16, acceleration 15. Kom ganska nyss så är inte säkert att den är helt varm i kläderna. Två matcher från start, ett inhopp. Ingen mål, ingen assist. Vi får hoppas att det håller sig så idag med. I vårt lag blir det inga som helst förändringar förutom att Sigthorsson går in istället för Willemsson. Förhoppningsvis kan vi fortsätta skapa mycket chanser och kanske sätta dit ett par bollar idag med. Och matchen är full gång på ett glest besatt Borås Arena. Jag trodde att det skulle vara betydligt fler som var intresserade av det här. Men tydligen är en toppfight i Allsvenskan inte mer spännande i Borås. Bra chans för oss. Hygglig start. Ny chans för oss förhoppningsvis. Bent hittar Hamsik så mycket av vårt spel går genom Hamsik. Hamsik får bollen igen. Sigthorsson till Berg. Oh, kolabananer. Vilket skott. Tänkte säga något riktigt fult, men det blev kolabananer. Vilket är ett uttryck jag inte brukar använda. Hamsik, Sigthorsson, Mackan Berg bara backar och smackar upp den i krysset. Tack för den. Kan det bli en ny chans här? Berg är helt ensam, inte så snabb däremot. De håller på att komma ikapp honom och då skickar han på ett skott som Rönning räddar. Jämt så det förslår i halvtid, men en 1-0-ledning för oss. Nu slår vi vakt vid den tänker jag, för att jag vill verkligen, verkligen nå topp 3 så att vi får spela i Europa nästa säsong igen. Chans för Elfsborg. Larsson till Olsson, två av nyckelspelarna. Ute i Ondrejka, honom pinpointade jag innan matchen också. Römer. Och nu här känns farligt. Jag har en dålig känsla i magen. Det kan vara middagen också. Men ja, kanske. Oh, Berg hittar Sigthorsson på ytan. Och han gör inget misstag. Oh, tack för det. Kanske bara var min middag som gjorde sig på mig där i magtrakten. För att jag hade ju helt fel. Det blev ingen Elfsborgs chans. Det blev en Göteborgs chans. Hittar in bakom. Sigthorsson gör inget misstag. Iskall. Elfsborg inkastet igen. Kan vi få en favorit i repris? Jakob Johansson vinner bollen och så tappar han den. Kan han vinna tillbaka den igen? Per Frick. Larsson skickar in. Suleiman hittar Frick. Vad ensam han fick stå. Osäker på vad våra backar gör där. Vi tittar igen. Där har vi en back. Där har vi Johansson. Johansson släpper Per Frick. Och sen hinner han aldrig ikapp. Åh. Svagt. Hörna för Elfsborg. Skickar in den och Koeman nickar över. Tack. 9 minuter kvar. Ayesh får bollen. Yellow. Hitta in nu då. Daya. Har vi någon där? Nej, det har vi inte. Här kommer Elfsborg istället. Sparka ner honom. Åh! 1, 2, 3, 4, 5 mot 4. Ta bort den! Nej! Åh, det är så dåligt. Vi är ju inte distinkta överhuvudtaget. Vi bjuder ju verkligen på det här. Här, klidit. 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 Nej, spring och titta på. Det är så dåligt. Vi får in ett mål nu. Eller
faller vi ihop som ett jävla korthus. Där ger vi bort bollen igen. Och Dreika ut till Alm. Var är vårt försvarsspel? Larsson skickar in. Johansson tar bort. Nu då, ställ om, ställ om, ställ om. Aiesh löper. Har med sig folk. Löper själv hela vägen. Nu då, in med den. Johansson, Erling Mark, vänt då, kan han hitta in? Norlin! Inte offside va? Nej, inte offside! Norlin! Kom nyss in istället för Hamsik. 3-2, stäng den här förbannade butiken nu då. Nu går vi ner på balanserat och gör vårt sista byte. Alhassan Yusuf kommer in istället för Mackan Berg och vi slänger in ytterligare en innermittfältare. Antagligen sista chansen. Elfsborg har bollen. Ta bort den här nu. Sparka ner dem, skicka upp bollen på läktaren, gör vad som helst. Aiesh, spring till hörnflaggan. Spring till hörnflaggan och så lägger du på bollen. Nu, hörnflaggan, lägg den ner. Ah, eller gör sådär då. Eller gör sådär. 4-2, rätt orättvist, men jag tackar och tar emot. Aiesh, så himla viktig när han verkligen är bra, men han kan vara så osynlig och försvinna i matcher. Men här hittar han in, Söder får bollen på sig med någon jäkla tur och sätter dit den. Matchens sista spark kommer väl när som helst. Wernbloom förlorar en löpduell. Det är klart han gör. Strand hittar Frick nästan i alla fall. Aiesh till Yellow. Och skickar upp och blås nu då. Blås av bara så vi får jubla lite. Blås av så vi får jubla lite. Så försvarsspelet. Jag hade lika gärna kunnat torska den här matchen med 3-0. Vi är så förbannat dåliga i försvarsspelet. Det är Kalle Johansson som missar igen. Men där är det i alla fall slut. 4-3, inte särskilt rättvist. Men lika förbannat jäkla skönt ändå. Mackan Berg, matchens spelare. Sigtorsson och Söder också bra. Forwardernas match. Det här gör att vi nu är trea i den här haltande tabellen. Två matcher bakom Häcken, två poäng bakom. Borde kunna klättra upp där till lite stabilare mark. I ligan nu framöver väntar Kalmar som ligger på fjärde plats. En riktig nyckelmatch hemma. Östersund som ligger på 15:e plats. De ska vi kunna köra över. Och sen har vi Hammarby som ligger sexa innan det är dags för ny match i Europa Conference League mot Linz bara 2 dagar senare. Det är stentufft nu. Vi kämpar på 2 fronter. Vi har inte riktigt bredden att göra det. Men som jag visade i fokus den här veckan. Vi har hittat en högerback. Så nu har vi åtminstone 2 spelare på varje position. Vi ses snart igen. Tack för att ni har tittat. Hej då.